Friend körs av Kim Eriksson. Vi har 10 stycken ston bakom bilen. De har 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V4 in i ledningen. Snabb invändigt. Favoriten är Trekkia Doro Rex som försöker att försvara ledningen. Han kommer längre ut. 4 Likasi. Nummer 4 Likasi till ledningen är nu längre ut. Nummer 7 Dear Friend. Då tar nummer 7 Dear Friend över ledningen. Vi har dem mitt i den första svängen. Framåt först i andra spår 5 Victoria Vixie. Som tredje på innerspår då, nummer 1 Trekkia Doro Rex i andra utvändigt, nummer 2 Staro Happy Hour. Nummer 7 Dear Friend leder upp mot första 500, halvarvet på 12,1. Tittar vi längre ner i andra spår har vi tredje utvändigt för 8 Miss Monte Cristo, fjärde utvändigt 10 UF and Dover Again, femte utvändigt 11 Mamma Syster, sist i fältet 6 Angie Simoni. Som fjärde på innerspår nummer 3 Aqua Devi. Med den nummer 7 Dear Friend i ledningen när vi strax ska ut på den sista bortre långsidan i V4:ans inledande avdelning i rygg på ledaren 4 Likasi. Först i andra spår vandrar 5 Victoria Vixie, andra utvändigt 2 Star Happy Hour, tredje utvändigt 8 Miss Monte Cristo. Fjärde utvändigt 10 UF and Dover Again, varvet på 14,2. Då attackerar nummer 8 Miss Monte Cristo först i tredje spår med som tvåa i tredje spår 10 UF and Dover Again. Som trea i tredje spår 11 Mamma Syster. Men där framme leder nummer 7 Dear Friend som har 350 meter kvar. Leder med 5 Victoria Vixis nät utvändigt. Klar ledning här vid upploppets början för Kim Eriksson och 7 Dear Friend som provar att rycka där framme. Har mindre än 200 meter kvar, har ett par längders ledning. Följd invändigt av 4 Likasi. 100 meter kvar nu, mindre än så för nummer 7 Dear Friend. Resultat till lopp 2 V4-1 som var ett storlopp. Segern till nummer 7 Dear Friend Kim Eriksson. 2 nummer 4 Likasi Joakim Lövgren. Och 3 nummer 6 Angie Simoni Stefan Söderqvist ordningsföljd 7-4-6. Segrande Dear Friend är uppfödd av Bengt-Åke Nyberg Grästorp ägd av Mauro Fantini tillsammans med Lira Porn Kunram. Till Kim Eriksson i sulken ikväll och vi hälsar kretsen kring Dear Friend. Välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Ja, Kim Eriksson inleder V4-spelet. Han gör det med en skräll när han ersätter Robert Berg på nummer 7, Dear Friend. Lite italienskt godis ska Kim också få som belöning för den här
fina styrningen. Ja, vad säger du om prestationen, Kim? Den var bra. Hon hade väl suttit fast en del på slutet om jag förstod det rätt. Och det var väl önskemål om att så inte skulle vara fallet idag. Och ja, nu fick hon knalla på lite grann istället. Och det kändes ju ja, likadant hela vägen om man säger så. Det kom aldrig någon riktiga trötthetstecken. Vad kände du med den tuffa öppningen? Den var ju riktigt rask, framförallt in mot första sväng då, första 200 kan man säga. Sen så fick jag ta upp och lugna ner det rätt så hyggligt, men det är klart det är ändå en hastig tid på den här banan. Men det, som sagt, jag var inte orolig över det, för att det flöt så fint för den här hela vägen tyckte jag. Så att det var inte så att de behövde slita för att springa de där farterna, utan det gjorde de själv. Mm. Vad säger du om din kuskform? Ja, den verkar ju bra. Verkligen? Ja, det är extra roligt när man får hoppa in så här och plocka upp några ströbollar också. Det kan jag tänka mig. Du är mega favorit, Kim, på V86 i den femte avdelningen med Robert Bergs nummer 3 Balfour. Vilken information har du fått på förhand? Ja, inte så där jättemycket, utan jag vet ju också att tala om ett bra häst, så att vi får gör ett bra jobb och sen hoppas att det är italiensk godis där också. Vi får göra det. Grattis! Tack så mycket. Kim Eriksson vinner V4:ans första avdelning med Dear Friend. Vi ska ha lite fotografering. Lite fotografering ska vi ha. Sen tar vi dessutom ett litet snack med ägaren som är här ikväll, och det är vi mycket glada för. Ja, vi ska prata med ägaren också. Som är här ikväll. Per, vill du gå upp eller ska vi stå här? Per, det måste se snyggt ut. Ja, visst. Det är viktigt. Ja, du får börja med att presentera dig. Ja, som sagt, jag heter Mauro Fantini. Jag stammar från Italien. Och äger den här hästen. Ja, hur har resan varit med Dear Friend? Det har bara varit uppåt, tycker jag. Hon har haft lite otur nu på sistone. Hon har varit instängd. Så att vi vet vilken kapacitet det är i den här hästen, det vet jag. Så jag. Hur skönt var att hon fick vinna här ikväll då, Mauro? Ja, det var faktiskt inte väntat. Var det inte? Nej, kortdistans. Hon har ju startat nu 2-3 gånger över kortdistans. Och hon har inte direkt visat vad hon går för. Men det har hon gjort idag, och det är nog att hon inga skor på sig, och det är en helt annan häst. Vad tänkte du efter 500 meter då, med den hårda öppningen på loppet? Ja, hon har ju öppnat 0,8 tidigare på medeldistans, och det gjorde hon bra. Så att jag var inte orolig för öppningen, var inte. Hur många hästar äger du? Ja, jag har haft 2, men nu har jag bara en. Vi får gratulera till det här. Ja, tack så mycket. Är det extra kul som ägare att ha en häst som är startsnabb? Är det man helst vill ha om man får välja en egenskap? Ja, jag vet inte. Det är hugget som stucket där. Jag vet inte. Hon har ju visat att hon är snabb från start. Det visste vi också om från början. Men då kan man säga det till sina kompisar att men hon eller han öppna 07. Det är rätt häftigt att kunna säga det, kan jag inbilla mig. Jo, men det gäller att kunna vinna också efter man har gjort den öppningen.